Det är dags och hälsa välkommen nu på scenen Elisabeth Svantesson, vår arbetsmarknadsminister, och självklart Karin Fransson. Varm applåd! Välkomna. Välkomna Karin. Karin, det var väldigt många grabbar som kom in här. Ja, det kan man... Duktiga kockar, men grabbar var de. Ja, det kan man väl säga. Det är väldigt duktiga årens kockar. Men det är ju, tjejerna lyser ju med sin frånvaro. Och därför kom det här priset egentligen igång. Att man ska skapa förebilder, sådana som verkligen öppnar dörren för tjejerna. Så att de, inte, att de blir sedda, att vi ska få dem ut i arenan. Att vi ser, kommer få se tjejerna. Och det tyder ju mycket att man öppnar dörren, att man duktiga souschefer och duktiga köksmästare ser talangen hos tjejerna och tar vara på den och hjälper till. Vi är inte så många tjejer som vi är killar i den här branschen. Och det har alltid varit hierarki, så att säga, att killarna är varmköket, tjejerna är kallkänken. Och så var de där och grötade för sig själv. Även att det fanns många tjejer som gärna hade velat komma kanske in i den, i det varma köket och vara delaktigt, så har det helt enkelt inte blivit av. Det här priset är ju ett mentorspris för personer, män eller kvinnor, som ser och lyfter tjejer. Precis. Hur ser du, hur tänker du om priset? Alltså det priset ska ju lyfta fram förebilder, helt klart. Och att tjejerna kanske också känner att de kan vända sig dit. Och att det också ger en indikation till andra att öppna, helt enkelt öppna för de här tjejerna. Vi måste få in tjejerna till arenan alltså. På tal om att öppna, ska vi öppna det här kuvertet nu? Nu ska vi se vem som får det i år. Varsågod. Tack. Vinnaren är en motiverande och inspirerande chef. Hon är innovativ och mycket duktig på att ta tillvara närproducerade råvaror och våga ta den klassiska matlagningen samt sitt chefskap till en ny nivå. Vinnare är Frida Ronge, Vrå, Göteborg. Vad är Frida? Har vi någon Frida här? Vi behöver vinnaren, Frida Ronge. Frida! Vad är du? Där kommer hon långt upp på läktaren. Vi får klappa lite mer. Frida! Får ni släppa igenom henne här? Släpp in Frida. Hur går det? Får vi igenom vinnaren? Här kommer hon. Välkommen. Grattis. Tack. Grattis. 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 Och fina blommor och det fina diplomet. Nu vet du att du är en fantastisk mentor för andra tjejer i den här branschen. Och vi kommer att behöva många tjejer även här. Jag instämmer. Stor kram, Frida. Så glad jag blir. Då får vi kanske gå den vägen. Jag får lite bilder. Lite bilder. Vi tackar Karin Fransson och Elisabeth Svantesson och givetvis en stor applåd igen till Frida Ronge. Stort grattis. Stort grattis Frida.